Mamma, hoppas det blir god sak. Jag kan inte göra det, jag kan hämta kameran. Den ligger på skohyllan där faktiskt. Okej. Okay. Ja, lite bilder på. Och sakerna är bra. Men jag ser inte mig. Här ska vi intervjua saftmakaren Lena M. Olofsson. Jag har fått förträfflig hjälp av min son Axel Ramström. Ja, det... Oj. Pappa Johan Ramström, vad gör han då? En kommentar av Johan Ramström här. Snickeri. Okej, tack för kommentaren. Här ser vi reporter Lena Olofsson. Lena Nilsrofsson för Mysbladet. Nilsrofsson, hon dokumenterar. Det var en bra bild. Ja, det ser vi här. Vad heter det? Alla saftflaskor i en rad här. Eller, och så här har vi en bild på... Eller har vi i bild just nu en kaka med vinbär. Och så här ser vi saftmajan som all den här saften är lagad i. Och här har vi skruv av, vad heter det, snickeli snick, Johan Ramström, vad heter det? Snickeli snick. Ja, det var allt.